Larsson recenserar. Hej, det är Larsson. Idag ska jag prata om The Curse and the Monster. Oops, den här recensionen kan innehålla spoilers, så är man väldigt känslig för det och känner att man vill se den här filmen utan att ha en aning om vad som händer, så ska man inte lyssna vidare nu på vad jag har att säga. Det här är en väldigt intressant film. Man kan undra vad det är egentligen när man ser den första gången. Den tillhör en kategori man kan kalla för speciell. The Beach Girls and the Monster är filmad i svartvitt. Den är regisserad av John Hall som också spelar en av huvudrollerna i filmen. Hans största framgångar hade han på 30- och 40-talet enligt IMDb. Och det här framträdde inte direkt något storverk, är det minst man kan säga, varken som regissör eller som skådespelare, även om han är bättre skådespelare än alla övriga i filmen. Men det säger ju mer om dem än om honom. Filmen innehåller en hel del beståndsdelar. Här finns stränder, här finns surfning, här finns coola killar, här finns dansande kvinnor. Förmodligen dansar de twist, men jag vet inte, det kan vara någon post-twist-variant från mitten av 60-talet. Det finns inkompetenta poliser. Det finns en femme fatale i filmen också. Och det finns en vetenskapsman. På detta så har vi mysteriska mord på stranden. Och det kläms även in sångnummer och ett beach party. Handlingen är i korthet som följer. En av strandflickorna blir brutalt mördad på stranden. Poliserna hittar spår på stranden efter någonting som inte verkar vara en människa. De kontaktar Dr. Lindsay som är marinbiolog och han kommer med en teori om att det kanske kan vara ett muterat monster. Dr. Lindsay har också en son som heter Richard som är en av de här killarna som tycker om att hänga på stranden och surfa och ha kul och dansa med tjejerna och sådär. Richard har en flickvän som heter Jane. Och på olika håll så börjar samtliga de här liksom nysta i mysteriet och det går mer eller mindre framåt. Man engagerar sig inte i någon av karaktärerna kan jag säga, utan man bryr sig inte så mycket om hur det kommer att sluta. De är tråkiga allihopa på sina sätt. Allihopa är skittrista måste jag säga. Själva monstret då? Hur ser det ut? Är det en upplevelse att se det? Ja, en upplevelse är nog det ord man verkligen kan använda. Det finns ingen ansträngning ens för att man någon gång ska kunna tänka sig att tro att det är någonting annat än en film man ser. Det ser ut som monstret är ungefär gjort av en plastsäck med lite latexdetaljer på. Ja, vet inte om ansiktet kan vara ett grodansikte typ, eller vad ska jag kalla det. Som en billigare dräkt man köper på Buttricks ungefär. Fast mycket billigare. Och sämre. Skrämmer inte någon. Det finns några scener när de åker bil. Som är väldigt ovackra. Även för sin tid. Den här filmen är från 1965. Och han fyller 50 år i år. Och den känns äldre och modernare än så. När de åker bil så är det väldigt mycket back projection. Det är väldigt osnyggt gjort. Bilen svänger omkring och åker omkring i stan. Men ratten svängs inte på samma sätt. Vilket är väldigt kul. I övrigt är det många inomhusscener. Och de är i princip inspelade i samma hus, vad det verkar. Fotot är helt okej, i de flesta fall helt okej belysning. Utomhusfotot är ju lite sämre, det är vad det är. Det är inte det som är filmens sämsta punkt måste jag säga. Musiken är enformig. Det är en surflåt som inleder filmen till förtexterna och sen återkommer den då och då lite som ett James Bond-tema fast mycket enformigare, utan det är precis samma inspelning av den låten som de kör i olika delar. Sen är det en liten akustisk visa som spelas också. Och sen är det på strandpartiet då de sjunger There's a monster in the surf allihopa. Och det är lagom fånigt, kul och kitschigt på något sätt. Kan man kanske kalla det om man vill vara vänlig. Är den då värd att se den här filmen? Ja, gillar man dåliga filmer och blir road av det så kan det absolut vara värt att se. Är man inte road av riktigt, riktigt, riktigt dåliga filmer, då ska man undvika The Beach Girls and the Monster, för den är inte bra på särskilt mycket. Men det är klart, om man gillar att titta på flickor som skakar rumpa så kan man titta bara på det och inte på den här filmen, för det är många långsamma
stunder mellan de scenerna. Gillar man monster i gummidräkt eller monster som gestaltas av människor i gummidräkt och gillar att se det på film, då kan man ju titta på det här. Men ja, så intressant är det inte, va? Det var allt jag hade på hjärtat om den här filmen. Tack för att du lyssnat och ha en fortsatt bra dag.